Då säger vi välkommen till Per Geijer, du är säkerhetschef på Svensk Handel. Och så har vi Anders Olofsson som är förundersökningsledare på bedrägeriroteln som Stockholmspolisen. Välkomna. Polisen gör ju ganska mycket för att hjälpa till när så att säga, skadan redan har skett. Men hur stort är det här problemet? Ja, det är väldigt stort. Man kan säga att vi får in över hela landet ungefär 16 000 anmälningar per år. Varav 8 700 landade i Stockholm i fjol. Och det är i alla fall bara en liten udd på isberget. Det är alltså en enorm mängd av brott egentligen som polisen måste ägna sig åt att utreda. Ja, och mörkertalet är väldigt stort. Jag tänkte säga det. Vi vet väl egentligen inte hur många brott som faktiskt sker. För det där är de som blir anmälda till polisen. Man kan göra en uppskattning genom Svensk Handelssiffror om omfattningen. Därför att de som polisanmäler betalar i stort sett aldrig. Så Nej. Då kan man göra en enkel matematisk uträkning, ja, och på snittbelopp. Tur att vi har Svensk Handel på plats. Hur stor är den här marknaden? Ja. Svensk Handel har jobbat med bluffakturor väldigt länge. Vi har ju en varningslista på vår hemsida som listar de värsta företagen. Och tyvärr har vi en bra databas att utgå från när vi räknar på det här. Är det tyvärr? Ja, att vi har så många klagomål som inkommer är tyvärr. Det är så otroligt många företagare som drabbas. Det är ju inte mer än 20% av de som hör av sig till oss som tillhör vår organisation. Utan det här är ju ett problem för hela näringslivet. Och vi gör bedömningen att de här företagen, de här ligisterna som är på vår lista, de omsätter 1,2 miljarder kronor per år. 1,2 miljarder, det är pengar som företagare och andra har betalat in helt enkelt, som hamnar i deras ficka. Ofta under bedrägliga former har man betalat in den här summan. Mm. Och det är svårt att veta då hur stor omfattningen är och så att säga, om folk som håller på att bli lurade men kanske klarar sig. Det är väldigt många som blir utsatta och alla betalar inte. Nej, det är alldeles riktigt. Vi har ett enormt mörkertal. Vi antar till stor del. Vi vet ju att de här stora utskicken, där får vi in kanske 1% i form av klagomål. Resterande hamnar någon annanstans. Antingen kastas bort eller betalas och ingen hör av sig. Så att det är ett enormt mörkertal. Varningslistan, kan du berätta lite om den? Ja, som sagt så har vi en lista på vår hemsida som är öppen för alla. Där vi tre personer på heltid jobbar med att ta emot klagomål, ge rådgivning och sen lista upp de företagen som för tillfället genererar flest klagomål. Och där hamnar man helt enkelt om man är bedräglig i sin försäljning. Och ett vanligt förekommande scenario är just att man ringer och påstår att det finns ett avtal sedan tidigare. Trots att det inte finns något sådant. Och så får man då igenom en bekräftelse som man spelar in väldigt kort och så kommer en faktura. Men om man håller på att bli lurad eller om man tror att man håller på att bli lurad och så tittar man på varningslistan och man hittar det här företaget som man har kontakt med på den listan, kan man vara säker på att det rör sig om ett bedrägeriförsök då? Nej, det kan man inte, och man kan heller inte vara säker på att om företaget inte finns på listan så är man inte utsatt för ett bedrägeriförsök. Det måste man vara väldigt tydlig med, att här handlar det om att om man känner sig vilseledd eller om man känner sig osäker på det som säljaren säger, oavsett vem det är som försöker sälja, så måste man börja kontrollera. Vi måste bli tuffare i telefon i det läget och säga du får skicka en kopia på vårt avtal innan jag pratar ett ord mer med dig. Mm. Är man för snäll i telefon då? Vi är för väluppfostrade, så enkelt är det. Mm. Är det här ett större problem i Sverige, Anders, tror du, än utomlands? Nej, jag tror faktiskt inte det. Problemet är väldigt stort, åtminstone i Europa. Och vi är inte ensamma tyvärr. Nej. Hur mycket arbetar polisen med de här frågorna? Du jobbar på bedrägeriroteln. Hur stora resurser har polisen för att bekämpa den här typen av brott? Tyvärr har vi inte så stora resurser, för vi har ett enormt inflöde av andra bedrägerier också. Som gör då att vi inte kan lägga de resurser på alla enskilda ärenden som vi skulle vilja. Det är ju väldigt svårt också att få åtal väckta mot personer som sysslar med det här. Och vi tittar på alternativa vägar, och vi har ju även samarbete med väldigt många olika andra myndigheter och organisationer som har samma mål. Och jag är faktiskt ganska optimistisk. Men det viktigaste är det som Per säger. Man ska inte betala. Man ska inte sponsra den här brottsligheten. Det är en slags samhällelig medborgerlig plikt att se till att vi håller sån här brottslighet och korruption borta från samhället.
För det är min erfarenhet att det är väldigt vanligt att företagare som får den här typen av blufffaktura, att de kanske upplever att okej, 590 kronor, jag betalar så slipper jag bråka om det här. Jag kanske inte har beställt det här, men jag orkar inte bry mig om det, jag struntar i det. Men du säger att då, vad händer då? Vad gör man för tankefel då? Nej, men det är ju alla pengar som går till den här brottsligheten, det hamnar någonstans och genererar ny brottslighet, mer brottslighet. Mm. Och vi har en vision, om ingen betalar genom att man får kunskap, då kan vi bryta den här trenden. Mm. För det är så att de som drabbas, de blir osäkra, de skäms. De blir väldigt, väldigt stressade. Mm. Och ibland är det inte ens bedrägeri det frågan om, utan utpressning. Mm. Man inser att det är fel, men man törs inte stå emot. Mm. Det här är någonting som drabbar nya företagare ganska extra hårt, eller hur? Absolut, det gör det, och det drabbar framförallt de som har sämst kapacitet att hantera det. Det drabbar folk som har ett aktivt arbete, man sitter på en traktor eller står på en byggnadsställning. Det kan också drabba äldre, vi ser att vissa riktar in sig mot äldre personer för att det är lättare att lura dem. Så att det är alldeles tydligt att man har en strategi att gå på de svagaste, och det tyder också på vad det är för någon typ av företag. Jag tror också det är viktigt att komma ihåg att det är inte bara för att stävja de kriminella som vi ska låta bli att betala. Det är ju så att när vi betalar så hamnar vi på deras listor över lättlurade offer. Vilket gör att vi får upprepade samtal. Vi blir kontaktade gång på gång för att man vet att det här är en person som är lätt att lura. Så det är viktigt att man redan från början sätter stopp. Hur svårspårad så att säga är den här aktiviteten? För jag får intrycket att de här företagen eller de här personerna som ligger bakom, de agerar under många olika namn och de byter företagsnamn och de byter firmanamn. Så om det är som Per säger att man betalar en gång och så hamnar man på listan, då kanske man blir uppringd av ett annat företag ett år senare. Är det så? Jag kan inte svara på det, men de byter ju skepnad som du säger hela tiden. Och det är ju en någorlunda begränsad krets som sysslar med det här under olika namn. Som man skiftar hela tiden. Trots att den omsätter så enormt mycket pengar då, så det kanske är en begränsad brottslighet men med stor impact så att säga, den får stort genomslag. Det är ett relativt litet antal huvudaktörer. Mm. Sen finns det ju olika lyxsökare som ger sig in i marknaden också. Som är kanske lite mer amatörmässiga ibland, men huvudaktörerna är relativt få. Anders, vad är det absolut bästa tipset för att undvika att bli lurad? Ja, det har redan sagts här. Man ska vara restriktiv i telefon, och skulle man drabbas så ska man inte låta sig stressas. Man ska polisanmäla. Man ska naturligtvis bestrida det hela. Och det finns ju information att få. Mm. Dels har polisen lagt ut på www.bestrid.nu, och sen har vi den här nya skriften som ska lanseras nu, som varje företagare i landet borde läsa. Mm. Skulle alla göra det och fundera över det hela, så skulle en stor del av problemen försvinna. Det är jag helt övertygad om. Mm. Per, har du några bra tips att ge? Det handlar mycket om den här stressfaktorn. Att inte tillåta sig att bli stressad av ett bedrägligt företag. Inget seriöst företag ställer krav på att man ska fatta beslut nu i telefon. Utan man har tid på sig. Ett seriöst företag skickar ett underlag på det avtal som ligger. Ger kunden tid att bedöma om man verkligen vill ha den här tjänsten. Ger dem inte den tiden, då ska man bara lägga på luren, jag tänkte. Mm. Tack så mycket. Då får jag tacka Anders och Per som kom hit.